Hej på er. Med stor risk för att jag doppat huvudet i sjön nu så ska jag spela Freud på vischan ungefär som min julabbo gjorde. Ja, vi får se hur det här går. Ska bara göra så att jag blir mer fokuserad. Ja, okej, då kör vi. Freud på vischan polka.